låter på plattan. Det är Niklas Josefsson som får en pangstart. Det är där på den mot Salomar Grode. Och så är det trångt bak där. En kämpefight där sån. Men i teten så är det Gräsvik, Niklas, Lia Josefsson som har skapat sig ölita luken. Och det finns en massa Nystad som har mått. Och så är det Andreas Flöjås och Kasper Fange som kämpar på den nästa plats där. Men i teten Niklas Josefsson från Gräsvik. Ja, så blir det bytte bak där och så blir det en liten krasch. Men i teten håller sig på hjul. Så blir det hit seier till Gräsvik och Niklas Josefsson på den kasterfangen från Arne.